Hej bloggen! Idag då som jag skrev igår ska jag lämna CV och så. Jag kommer åka till Frölunda Torg för där har de väldigt mycket butiker. Det är väldigt stort. Och jag ska träffa min kompis där som ska följa med mig och liksom pusha mig och så. Det är alltid bra. Du gillar verkligen att slicka det där. Knäpp. Ja. Det tar mig ungefär 40 minuter att åka dit, så jag träffar henne klockan 3. Så jag får åka härifrån runt. Det blir kvart över 2. Sånt. Får åka härifrån. Och hon slutar jobbet vid 3 och det tar typ 2 minuter för henne att ta sig till Frölunda Torg från jobbet. För hon jobbar i Frölunda. Och ja. Jag har inte sminkat mig för mycket idag. Det är typ bara lite ögonskugga, eyeliner och lite mascara. Och så foundation då för att täcka de här röda områdena. Och herregud, så jag ser ut utan foundation. Tycker jag. Men det här blir ju inte bra. Yes. Ja. Har jag mer att säga? Jag känner mig helt borta här. Igen. Jag fixade ju intyg från det andra stället jag praktiserar på. Så Niklas hjälpte mig och häftade ihop det med mitt CV. Och så har jag ju det andra intyget från den andra praktikplatsen. Men jag har inte kopierat det så att arbetsgivaren, personalchefen, vad det nu är, får läsa det så får jag ta det tillbaka då, men det andra kan ni behålla som jag har kopia av det. Sen så, ja, försöka vara glad. Så, hoppas de vill ha mig. Så jag har 10 stycken så jag lämnar ut i 10 butiker. Se hur det går, hoppas jag får något svar. Att någon vill ha mig, att jag ska jobba där. Nu under julen i alla fall, det är väldigt mycket att göra under julen. Så får hoppas i alla fall. Och hålla tummarna verkligen. Ja. Nu sticker min katt under badkaret. Så jag ska jaga ut honom sen. Så. Eller jag får göra det nu. Så ni får ha det så bra. Så hörs vi. Puss på er.